Volda. Husmorskole. Ja! Helga natt, o helga stund för världen, då Guda människan till jorden steg ned. För att försona världens brott och synder, för oss han dödens smärta. Dette er også alt sammen. Det er bare det at vi har økt inn skikkelig. Så de som har lyst til å være med på andre stemmer, kan gjøre det. Og de som har valgt å synge melodi.